Världen över oroar sig folk över att korallreven bleknar och försvinner. Koraller kanske är något vi främst förknippar med främmande tropiska hav. Men de finns i Sverige också. Ögonkorallen är en djuphavskorall då. Den lever här i området på 80-100 meter. Men ute i Atlanten kan den finnas ända ner till 3-4 000 meters djup. Och i och med att vi har kontakt i det här området har vi kontakt med Atlanten via norska rännan, så får vi in salt, kallt vatten med massa marina arter som normalt lever ute i Atlanten och på större djup då, som kan leva i den här djupa fjorden, som på djupet då är väldigt stabil, kall, salt miljö som de här arterna trivs i, och bland annat ögonkorallen då. En gång i tiden fanns det minst 6 rev i svenska vatten av Lofelia pertusa, eller ögonkorallen som vi kallar den. Numera har vi nog bara 2. Det är inte helt säkert vad som har orsakat minskningen, men man tror att mänsklig påverkan och klimatförändringar har bidragit. Så vitt vi vet är Lofelia Sveriges enda revbildande korallart, och att den försvinner är inte bara ett problem för ögonkorallen i sig. Ja, de här korallerna är ju väldigt viktiga för ekosystemet för att de bygger ju en tredimensionell struktur. I och med att de är kalkbildande och grenar ut sig så bildar de stora kolonier. Och däribland de här så kan ju många andra arter få sin boplats och gömma sig. Det är mycket fiskyngel som söker föda där och ja, det funkar som en uppväxtplats och föda för många arter. Förhoppningsvis ska den nedåtgående trenden snart vända för ögonkorallen. Ett restaureringsprojekt pågår nu vid Kosterhavets nationalpark, och vid laboratoriet på Kärnö försöker man reda ut i vilka miljöer korallerna trivs bäst. Vad de här korallerna behöver, som vi tror saknas nu på många av de här revplatserna, det är en hård yta att sätta sig fast på. För att det förekommer ganska mycket sediment ute, och tidigare då, där det har då funnits gamla uppstickande skelett, så har korallarverna kunnat sätta sig. Men nu så finns inte det i så stor omfattning. Så det vi vill erbjuda, det är artificiella revstrukturer. Och de här ska då vara utformade på ett sådant sätt och ha en sån yta så att de här korallarverna vill och kan sätta sig fast. På laboratoriet undersöker man bland annat vilka material korallarverna dras till. Och under 2022 ska man börja placera ut de konstgjorda reven i Kosterhavet. Ja, målet med projektet är ju att det ska vi komma fram till en bra metod då, för den här restaureringen som vi sen kan exportera till andra europeiska länder. Det är en del av projektet, och sen är det ju då att få tillbaks korallrevet. Och då vill vi, samtidigt då så hoppas vi att det ska innebära att den här biologiska mångfalden som är associerad med ögonkorallen också ska återvända i större utsträckning. Man har ju sett på olika rev av ögonkorall att ungefär 1300 arter eller mer än det kan finnas associerade med ögonkorall. Så det är en väldigt viktig miljö där ute.